30 sekunder. Femton sekunder. Och vi har klart för start lopp 8, V75-4, V5-2. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i det åttonde loppet. Galopp direkt för nummer 5, I'm All In. Öppnar bra, det gör nummer 1 Benita Winner. Där finns även nummer 4 Gabby Goes to Paris. Galopp 13 Jeannie Am. Vi har även galopp för 1 Benita Winner nu i den första svängen. Ledare gör nummer 4 Gabby Goes to Paris. Diskvalificerad nummer 13 Jeannie Am, Andreas Lövdahl. Vi har även galopp för nummer 9 Donna. 4. Gabby Goes to Paris kommer till 500 meter på 17,3. Följs i rygg av nummer 6 Virginia Dream. Sedan som trea på innen nummer 2 Gina Follow landar först utvändigt i ö nu nummer 14 Lisa Lissieux. Det finns även i andra spår nummer 15 Nikita Freitöcht. Då kör han till Gustav Johansson. Tar nu över ledningen med nummer 14 Lisa Lissieux med 1300 meter kvar till mål. Vi hittar längre ner i andra spår som tvåa nummer 7 Sue Sad Song. Där finns även nummer 3 Magical Mile i tredje utvändigt och tar då sats via tredje spår. Samtidigt vi varvar på 16,6. Detta på nummer 4 Gabby Goes to Paris. Nu leder 14 Lisa Lissieux med 3 Magical Mile utvändigt. Vi hittar ännu längre ner i andra spår 10 Diversity Pellini, 12 Listas Tingeling. Så ser fältet ut här med 800 meter kvar till mål. 14 Lisa Lissieux leder. 3 Magical Mile på utsidan. Dessa två jobbar sig nu ut på den sista bortre långsidan. Vi kommer upp och baserar 1500 meter på 15,3. Då kommer nummer 10 Diversity Pellini som är på gång via tredje spår. Samtidigt som 14 Lisa Lissieux kommer först in i slutsvängen. 3 Magical Mile finns på utsidan. Fortsatt via tredje spår nummer 10 Diversity Pellini som dock galopperar. Grepp för nummer 14 Lisa Lissieux här mitt i den sista svängen. Då kommer 15 Nikita Freitöcht via tredje och ännu längre ut nummer 12 Listas Tingeling. 14. Lisa Lissieux leder när vi ska inför upplopp. Här provar de långt ut i banan. Det är 12. Listas Tingeling som tar upp jakten på ledaren. 14. Lisa Lissieux med grepp i hundningen kvar till mål. Här kommer nummer 12. Listas Tingeling en bit ut i banan. 14. Lisa Lissieux eller 12. Listas Tingeling. Det är Simon Helm. 12. Listas Tingeling. Diskvalificerad nummer 10 Diversity Pellini. Thank you.
Då har vi segraren klar här ifrån lopp 8. Och det blir nummer 12, Listas Tingeling och Simon Helm. Vi återkommer med platserna där bakom då måldomaren måste studera löpningsfilmen. Men segraren är klar, det blev 12, Listas Tingeling. Som är uppfödd av Listaskogens stutteri AB i Uddevalla. Det är Lars Lindberg, försäljning KB i Mariestad som äger. Det är Patrik Pettersson som tränar och i sulkin Simon Helm. Är det du som är Lars? Ja, det stämmer det. Är du världens lyckligaste Lars nu? Ja, det kan man nog påstå. Hon var på tur tyckte jag. Så det var skönt. Så det här var inte en chock eller en skräll för dig? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag kände på mig det idag. Och när man hör då längst ut Listas Tingeling, vad tänkte du då? Oj, hjärtat där slår. Det var jätteroligt. Hur många hästar har du ägt i ditt liv? Ja, det är en tiotal kanske. Hur högt smäller den här segern då, ditt hästägande? Ja, nu är det väldigt högt. Så det var jätteroligt. Jag tänkte ta ett något avel, men jag får nog vänta ett tag. Och Patrik som tränar, hur kom ni i kontakt med varandra? Ja, jag känner honom sen förut och jobbar lite åt Seaströmmen. Tror på den vägen här. Grattis! Tack så hemskt mycket. Och Simon Helm, han vann sitt första V75-lopp för en månad sedan, exakt. Börjar det här bli en jobbig vana att vinna V7 en gång i månaden på Åby? Nej, men jag kan leva med den. Lars var rätt så säker på seger, lät det som. Vad hade du för tankar inför loppet? Nej, men hon gick ju jättebra förra veckan och hade bevisad form och barfota har verkligen gett en kick på henne. Men hon rumplade till lite ett par gånger, men hon skötte det själv och sen var hon starkad till slut. Vad gör man som kusk när hästen rumplar? Nej, men jag försöker bara hålla in och ha en i handen hela vägen så löste hon det fint själv. När han då får upp någon slags segervittring då? Nej, men egentligen när vi är 100 kvar kanske, när jag såg att Gustavs börjar tappa travet lite. Sammanfattningsvis, vad säger vi om Listas Tingeling? Trevlig häst. Lite mer kan du? Nej, men hon gör det bra och det var kul för Vingen och det var kul för Patrik också. Och det var kul för dig också. Grattis! Absolut, tack. Simon Helm säger det efter att ha segrat med Listas Tingeling.